startbilen. Vi får väl hoppas på det efter den här dramatiken. Ja, kaos till och med inför det första försöket till Elitloppet 2018. Nu är de där bakom startbilens vingar. Hur har det här påverkat? Till exempel storfavoriten Bold Eagle, strax svar. Det börjar med galopp för den australiensiska hästen nummer 6, Maori Time. Bold Eagle är felfri, liksom invändig nummer 1, Rimo K. Mellan hästar också nummer 3, Lionel, som är förvånansvärt bra med. Hur är det med Bold Eagle? Han galopperar! Ja. Galopp för 5, Bold Eagle, som schabblade till det in i svängen. Blev det för mycket det här inför loppet? Ja, jag vet inte om det var det eller om Frank Nivard tog upp hästen lite grann för att försöka hitta position. Men han schabblade till med travet och han galopperade. Nu är han borta. Han är borta ur finalen, ur Elitloppet 2018. Frank Nivard bryr sig inte ens om att följa fältet. Nej. Det är ingen idé. Han har tappat alldeles för mycket. Aj. Den stora favoriten är borta. Bold Eagle 500 meters passeringen kommer vi upp till där. Då med ett Rim och K på en 10,7. Och det är klart, för de övriga hästarna här nu så har de den tuffaste konkurrenten borta. Ja, men så är det ju. Men Björn Kopp sitter här i ledningen nu och bara myser. Och även nummer 4, Bolster, har fått en väldigt bra position i andra utvändigt. Och jag tycker att Lionel ser fantastiskt fin ut där utvändigt. Och det går inte så speciellt fort nu. Det går väldigt långsamt. Ja, det gör det. Ryggledaren för nummer 8, Appen Quick, andra ytter, alltså 4, Bolster. Trea i andra spår, där är Ludvig Olgini som har lotsat 2, Rajers Face felfri. Det är bakom också nummer 7, Take Them. När Ludvig Olgini nu är på gång via tredje spår så drar vi upp till 1000 meters passeringen. Det gör vi där tillsammans med nummer 1, Grim och K på en 11,3. Det är rena promenader för de här hästarna. Ja, det är det. Ludvig Olgini har stött ut Stefan Melander här nu. Han ville ha en rygg att gå i, men nu har de ökat tempot så pass att nu tappar han lite här tempoväxlingen. Men det är nummer 1, Grim och K som leder. Gör det med nummer 3, Lionel på utsidan. Vilket lopp han är på väg att göra, även om kravet är sist och där just nu. Ja, men han har sett jättefin ut hela loppet med det helt stängda huvudlaget här. Fortfarande ett Rimo K som leder. Pappa Timo K vann 2014, han gjorde det i fjol. Nu leder grabben vid upploppets början i försöket. Men det är 3, Lionel som kopplar greppet på honom med ett Rimo K som inte kan svara. Vilket lopp han gör! 3, Lionel på väg mot segern i det första försöket. För en överlycklig Göran Antonsen, Daniel Rydéner som tränar. Ja, vilken dröm för Göran. Det är första elitloppet han är med och kör. Första försöket och han går till final direkt. Hästen såg jätte